Som barnmorska och som familjeterapeut så har jag många gånger mött föräldrar i olika processer. Och flera gånger har jag fått frågan från föräldrar: hur vet jag att jag är bra som förälder? Någon har sagt att föräldraskap är ett annat ord för dåligt samvete. För att föräldrar jämför sig hela tiden med andra och man läser och man hör. Och man tror någonstans att om mitt barn mår dåligt så beror det på att jag inte har varit tillräckligt bra som förälder. Så hur vet du att du är en bra förälder? För det första så kan vi inte sätta ett likhetstecken mellan bra föräldrar, lyckliga barn. Barn kan brottas med saker, uppleva oerhört jobbiga situationer även om föräldrarna är de allra, allra bästa i världen. Det viktigaste för barn är att ha närvarande personer runt omkring dem som lyssnar till dem när de är ledsna och när de behöver skydd. En annan sak som föräldrar kan göra för att vara en bra förälder, det är att våga stå för sina misslyckanden. Det blir fel ibland, jag blir för arg, jag blir för stressad. Tänk vilken bra förebild jag då är när jag kan säga till mina barn: förlåt, det blir fel. Nu tar vi om det från början. En sista sak jag vill understryka i gott föräldraskap, det är att visa sina barn att även om jag har mycket saker, jag är engagerad i olika föreningar, jag jobbar, jag är upptagen, så när du behöver mig, då är du det viktigaste för mig. Det är gott föräldraskap.